Varsågod. Tack. Oops. Oj. Åh, herregud. Som en vägg. Ser du det? Mm. Det är som en sån grå vägg. Det, alltså, det syns jag det kännes ut som och till och med. Jag känner inte mycket sånt, men här är det tomt och sticker huvudet in alltså. Ja, känner jag till sånt. Tomt att dra luft. Mm, det är som att det är lite som man äldre man säger till mig som har varit fångad i en fälla som har fått lite sån kvärning. Åh, ja, jag blir så uväl, jag blir så kvalm. Åh. Jag har lite luft alltså. Unnskyld. Strax tillbaka. Det är bara ett par magedrag. Jag har lite att gå på. Det är som att bara komma upp och bara träcka luft. På 30-talet var det någon sjukdom som gick då? Gick det en sån farsot av någon sjukdom? Tidlig på 30-talet? Så är jag ju lite usikker på det, men det har ju... kom ju någon feber från tid till annan, men ja, ett eller annat sånt har det var spanska sjukna, var det på den tiden eller var det förr? Den sjuka har varit i huset. Ja. Förtvilelse. Och det har nog varit flera som har bott här än jag tror inte första etage i detta huset var en enhet. Nej, akkurat. Det har varit något mer här. Jeg har lyst til å prøve å bevege meg litt innover. Ja, men jeg er nødt til å ta det varsomt. Steg for steg. Ups. Gro Helene går aller først mot rommet til sønnen i huset Emanuel, hvor familien har hatt de verste opplevelsene. Åh, herregud. Her er... Her er ankerpunktet. I hjørnet der er ankerpunktet. Jeg vil ikke gå inn der nå. Jeg vil først kjenne litt rundt her. Åh, fy faen. Åh, jeg må bare ut og ha litt luft, ja. Åh, herregud. Det er ikke ofte jeg har sett deg sånn. Du har jo liksom pleid å klare å holde deg flytende. Jeg er stønn til, men nå går det 3 minutter, så må du bare løpe ut. Oi, hele gul, altså. Ja, nå er jeg altså inn på deg. Der er jeg veldig i kontakt med denne sykdommen. Åja? Det er pest av et eller annet slag, altså.